Varför jag håller på i Djurgården, det är sen grundskolan faktiskt. Det började med att jag fastnade på färgerna för. Ja, det. Och sen var det en god vän till mig som jag spelade hockey med som introducerade hela Djurgården till mig. Och sen dess har jag alltid hållit på. Min första fotbollsmatch med Djurgården. Nu kommer jag inte ihåg årtalet, jag är ganska dålig på det. Fast det var mot Bayern på Söderstadion. Jag kommer inte ihåg året, men det var tidigt i alla fall. Tidigt 2000. Jag flexar som en skyttekung. Mycket vänner som är djurgårdare. Sen då när jag spelade fotboll när jag var yngre så var det ett visst antal som hamnade i samma pojklag som mig. Som är ganska grova djurgårdssupporters. Så jag har faktiskt en god relation. Har spelat på Ultrasfesten och så också. Det betyder mycket. Det är en gemenskap, det är en nice känsla. Det är, vad ska man säga, det är det som är laget liksom. Så det är alltid nice att få komma och se en match. Först när de hörde av sig från första början visste jag inte att det skulle vara ett sånt här stort ståhej kring hela grejen. Fast det var en självklar grej för mig att göra. Och det var bara att tacka och ta emot och bara göra sitt bästa för det. När vi började med det så var det väl först och främst att vi började med att göra beatet. För vi fick ett önskemål på i vilken mode låten skulle vara. Så vi började där. Och sen bara började brainstorma så fick jag upp meningen huvudstaden är blå. Och det kändes ganska självklart att det är väl det vi ska utgå ifrån. Jag växte fram med Isak von Hartmann, själva beatet. Och det var bara att vi satt och vibade. Han bara satt och trixade. Och sen, jag kommer ihåg att det var när han lade till själva trummorna. Det var där jag kände att han började pricka rätt. Och sen var det bara köra liksom. Det som var viktigt att få med i texten var väl referenserna. Att Djurgårds fans ska kunna liksom känna att så här, oh shit, sa han det där? Fan vad nice. Att det blev inte så här så, vad säger man, självklart med vissa grejer som jag säger. Men är man supporter så fattar man. Och det var det som jag ville göra personligt för just djurgårdare. Att de verkligen kan ta till sig låten. Och andra som lyssnar på det bara kan tänka att det är vilken låt som helst. Jag tror de kommer gilla det, faktiskt. För jag känner att jag har bevisat för djurgårdarna att jag verkligen håller på laget. Att det inte bara blir en sån här ett inhopp bara för att göra någon reklam för klubben, utan det är äkta. Så jag tror faktiskt det kommer uppskattas. Det är viktigt. Det har varit med sedan barndomen. Och så jag har både kollat på fotbollen och hockey nu på senare år med fotboll. Det är väl det man hinner för det mesta. Men det har betytt alltså, för mig. Det är viktigt med sport och att ha ett lag att hålla på. Hej grabbarna. Hela klacken. Alla är där, hoppar, studsar. Det är match. Det är ja. Hela det där alltså. Det är där det händer. Sofia. Jag tänker Stockholm. Jag tänker huvudstaden är blå. Hela huvudstaden den är blå. Svär alltid vart så. Håller borgen, kom och möt oss Tele 2. Vart vi än drar, hemma eller borta. Nollåtta kan inte stoppas. Vart vi än drar, arena som vi stormar. Stockholms stolthet, det här är normal. Yeah. Hela huvudstaden den är blå.